Hon var en superstar. Hon dog 1975. Och hon var otroligt populär i praktiskt taget hela arabvärlden. Hon sjöng i radio en gång i månaden på torsdagarna. Och när hon gjorde det så tömdes gatorna i Egypten och i stora delar av arabvärlden också. Och publiken var otroligt entusiastisk vid hennes konserter. De kunde för övrigt vara i timmavis i sträck. 50-60 miljoner lyssnade på henne. Vi ska alltså ägna oss åt henne idag och imorgon. Imorgon ska vi höra en del av en av de här långa konserterna. Den blir 50 minuter i vår version. Och det kommer klockan 18.15. Och ikväll, det vill säga nu, så ska vi ge en presentation av Om Kalsum. Hennes liv och hennes karriär.